Ja, Rickard S. Jansson, du har kvalat in en häst till uppfödningslöpningen i år. Det är andra året i rad. Ja, det är det. Hur känns det då? Det känns väldigt skönt, och framförallt med tanke på hur litet material jag har. Jag har bara 6 tvååringar, och det hade jag i fjol också, så att det känns väldigt bra. Cesar Holleryd heter hästen som du har kollat in i år. Berätta lite om den. Väldigt kapabel häst, lite småstrulig när man kör hemma och i värmning och sådär. Man brukar skärpa till sig till loppen. Vad tyckte du om hästen i försöket? Han var som jag hade förväntat mig. Han har varit sjuk innan, och ja, jag tippade på att han skulle vara ungefär 75-80% av sin kapacitet, och det var nog ungefär. Och sen försökte jag inte pressa honom så mycket också, så att han ska hinna bli bra till på lördagen. Hur många procent är formen på lördag då? Jag hoppas vi börjar närma oss 9500, i alla fall 95 då. Långresan då, hur tror du det påverkar han? Det tror jag inte påverkar alls. Det gick väldigt bra till Bergsåker, och det är ju inte mycket längre till Jägersro, så att det borde gå. Hur ser du på chanserna? Ja, det är dåligt läge och så då. Men om man skulle vara 100% i form, så tror jag inte att jag har en häst som är så jättemycket sämre än de andra. Men från det här läget då, men då är inte helt säkert att den är 100 form, så då får vi vara nöjda med pengar tycker jag.